Det här är en sång om en glassbil kom. Det sprang ju så fort för att hämta mitt kort. Och jag hann inte i bil. Jag köpte fickeling. Det här är en sång om en glassbil kom. Jag sjöng jättefort. Jag ville ha en glass. Tralalalala. Jag heter Jonathan och jag heter bra. Nu ska du höra när jag ska rappa. Tralalalalala. Tralalalala.